Man hinner inte med att lägga upp så många egentligen. Nej, för det är så pass... Det är bara 2 sådana saker. Sen börjar det ju, så man hinner nästan bara... Man får bara bränna på med grejer då. Flum ride. Där har vi en. Flum ride. Flum ride. See you in the flum ride. I said hello there, come on there. Everybody needs to go there. Hello there, you fool there, come on. I said hello there, come on there. Everybody needs to go there. Hello there, you fool there, come on. I said hello there. Hur föddes Flumride? Hur föddes detta blommande, vackra epos? Hur blev det till? Vem vet? Jo, jag vet. Det var så här att jag och Roger Gunnarsson, som är en nära vän, bara det, satt och spånade en solig dag i min lya inne i Halmstad och fick idén efter att ha sett Ruttles, som är en Beatles-parodifilm som är väldigt, väldigt rolig. Då sa vi, varför inte göra en svensk variant? En svensk motsvarighet, alltså göra parodi på en känd grupp. Och vi valde Roxette då vi satt i staden med 3 hjärtan. Vi började spåna och vi gjorde en låt och vi gjorde ett manus som vi sen försökte skicka iväg till SVT och till Film i Väst och sådär. Men vi fick ingen direkt bra respons därifrån. Eller att ingen förstod riktigt vad vi ville med det. Så att vi hängde läpp ett tag. Men sen gick vi till... Jag gick iväg till Sturegymnasiet i Halmstad där jag fick göra Flumride som ALU-projekt. Och min handledare då var Thomas Bergman och det var han som höll i det hela så att säga. Eller var mitt bollplank så jag kunde rådfråga längs vägen. Bara Marie. Och till hjälp så hade jag även då en del av skolans elever. Det var alltså delar ur tv-produktionklasserna. Folk som gick alltså i media 2:an och folk som tog foto, stillbildsfoto i filmen. Och arbetet flöt väldigt friktionsfritt faktiskt. I said hello there, come on there. Everybody needs to go there. Vi började med att spela in musiken först. Och då var vi i Sturegymnasiets musikstudio. Och bandade först då Gula Tidningen-låtarna som var 4 stycken. Det fanns ett coverband på skolan som hette Övningskörning och delar av det bandet var med och var alltså kompgrupp för låtarna, vilket var praktiskt för de hade en del av Gyllenes material i sin scenshow. Man kan lägga fast trummorna så. Ja, nej det andra. Ja, jo. Tiden står alltid still, ingen får ju som den vill. Hoppas att du saknar mig ibland. Vi åker tåg, häng nu på. Sen så känner jag en kille som heter Henrik Påle som ägde en riktig gammal dammig god farfisa. Så han kom till oss och la på alla pip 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 pip. Dessa snygga orgelfraser, det la Henrik Påle på. Och även gitarrsolos. Den andra musikbiten gjorde vi hemma hos Thomas Johansson som hade en studio hemma i lägenheten och
Där spelade vi in då Pinsetts hela katalog, vilket var 10-12 låtar ungefär. Där skötte Thomas det mesta från keyboarden och la på trummor, bas och andra effekter och sådär. På Maries sång, eller Marit heter hon i filmen, valdes Jeanette Capucci som jag kände sedan innan, som hade en underbar, vacker, djup stämma. Hey, hey, watch the sky. Look at all the stars up there. Don't they look good? Hey. Vi blev klara med de låtarna i februari 98, så det var en månad innan premiären bara, så det var ganska tätt inpå. Can you see the candy on the wall? I bought it all for you. Can you see the candy on the wall? I bought it all. Sitting in a yellow painted car. Det var jag. Sitting in a yellow painted car. Heading for the I said hello there, come on there. Everybody needs to go there. Till rollerna så valde vi då dels Peter Molin till Pierre Gaffel. Det var, Peter kände jag inte alls egentligen, jag hade träffat han vid något tillfälle. Men då jag såg han för andra gången eller tredje gången så fick jag se hans vackra vita tandkrämsleende, och han var en kopia av Gessle, i alla fall munnen slog mig direkt. Jag har hört sägas att Tobias valde mig på grund av mitt Pepsodent-leende och så, men jag förstår inte riktigt det där, utan jag tror mer att det är min fruktansvärda scenutstrålning, karisma, ja, talang överhuvudtaget. Om Tobias kan man väl säga att han är väldigt virrig stundtals, men väldigt kreativ. Men det händer att det kreativa tar över för mycket, så planeringen stryker lite på foten. Det har ju hänt att tidsschemat inte riktigt har hållit, utan man har ringt nästan samma dag eller dagen innan och frågat om man kan filma. Men det har varit så pass skoj, så sådana detaljer, det är ingenting som man direkt tänker på nu i efterhand. Speciellt roligt var det väl på sätt och vis att filma på Liseberg. Det enda är att det blev kanske lite för mycket. Jag satt och åkte då 15 varv Flumride och det var kanske lite i mesta laget. Sen Marie, eller Marit, spelas av Anna Arnstedt. Jag tror att min insats i det här projektet började i början av oktober, eller möjligtvis i slutet av september. Jag kommer inte riktigt ihåg faktiskt. Men det första vi spelade in var i alla fall den här cirkusscenen. Då hade inte peruken kommit än. Så att vi fick snabbt och lätt hitta en liten hatt, den här lilla strutmössan då. Och det gick för bra. Mitt enda problem i den tagningen, eller de tagningarna där, var väl kanske att jag skulle ramla av den här trapetsen då. Och jag var livrädd. Så jag tror att alla i crewet höll på där först och visade och testade och hade jättekul och bullade upp med madrasser och kuddar och sånt. Det syns ju faktiskt att det är en massa kuddar när man tittar på resultatet. Men det är ju såna inside information som vi kan ge så här lite nu då. Så småningom här när vi hade filmat lite grann och jag hade peruk då, den kom ju till slut då. Så tyckte jag att, jag klädde ganska bra i det där blonda då. Så att, det är inte på något sätt någon som har tvingat mig att färga håret då. Men jag tyckte att blond, det får man ju testa bara. Så att jag blonderade allt. Kolla, hallå. Hallå. Mm. Vi skulle spela in den här scenen med barnet, med Marits barn då. Vi fick låna Sol. Det är inte så lätt att spela in med barn. Men när det väl sitter så är det ju strålande då när man får de här gurglande ljuden. Och barnet är sådär strålande, perfekt, jättebra. Men innan dess så man får muta med kex och godis och mamma bakom soffan som kan vinka och skoja till det. I said hello there, come on there. Everybody needs to go there. Vi filmade en video på Halmstad slott
på själva slottsgården där. Kolla detta vackra, nymålade röda Halmstad slott. Ta en titt. Det är riktigt tjusigt. Nej, utan man skulle köra en 2 kilowatt. And I give mine to you. What else could I do? Det fanns ju en del trista saker. Vi var ute i Vapnö grustag en februaridag och frös som galningar. Det var ju massa folk som jobbade där framförallt. Alltså vi kom ner där i Peters lilla röda bil. Var nog lite konstigt, tyckte nog de. Vi frös runt där och gjorde massa dammhån och fick flytta oss hela tiden för att det kom stora lastbilar och skulle fylla på grus och sånt. Och jag skulle då stå i takluckan där och sjunga samtidigt. Det var bara det att det hördes ju inte för att när vi kom där och körde och det dammade och det grusade och lastbilarna bröt och så fanns det möjlighet att höra musiken. Vi filmade tidiga Gyllene Tider hysteribilder på Diesel i Halmstad, ungdomshaket. Så vi hängde upp affischer eller små lappar på Brunnsåker och Örjanskolan till unga flickor i 13-årsåldern att komma till Diesel iklädda rosa kläder och rosa pannband och skrika halsen av sig. Och det gjorde de också. Framförallt var det Peter Dillberg som är Studiegymnasiets teknik- och ljusansvarige som har gjort ett enormt arbete under denna resans gång. Han har gjort sågat och snickat ihop och målat och hängt ljus och gjort allting ideellt, ofta kvällstid och verkligen ställt upp. Vi har varit lite överallt, men just mest i Halmstad. Förutom då Stockholmsbilderna där vi åkte upp till Stockholm och ja precis, vi åkte till Stockholm för att filma i Stockholm, hör och häpna. Och filmade Måns Ivarsson på Expressen. Där han spelade sig själv, där han skulle så att säga vara då rockkritiker och berätta om hur Gula tidningen bildades och hur Marit kände sig när hon fick barn. Innan Måns åkte vi till Filminstitutet och filmade Jonas Hallberg. Och han var också sig själv och pratade om Måndagsbörsen. Nej, jag minns ingenting. Så Hallberg satte sin grej, sina repliker på 2 tagningar och fick som gage, som han begärde i telefon, han fick en ostmacka, han fick lite bröd och ost och paprika. Så, tack så mycket. Så gick han hem, så det tog en kvart, det var väldigt kul. Sen åkte vi hem till Halmstad och filmade Lasse Lindbom som är Gyllene Tiders gamla producent. Han var väldigt trovärdig för han pratade i och med att han pratade fritt som ur minnet så att säga. Så han berättade som det var när han träffade Per första gången, men att han bytte ut Per mot Pierre. Ja, Pierre och Marit kände ju varandra sen tidigare och Pierre vet jag var en stor beundrare av Marie, eller förlåt, en gång till. Ska jag köra direkt eller? Jo, Pierre och Marit, en gång till. Pierre och Marit, de kände varandra sen tidigare. Sen så filmade vi även lite grann med en viss herr Gessle. Jag kommer inte så in på det. Ja, vi är en kompis. Hej Runa. Springa ner här. Och gå till biljettvakten som såklart är du då. Jag ska alltså vara där? Ja, ungefär. Du har liksom ställer man inte i vägen? Det kan också göra som krävs. Jag ska
Stressigt jobb. Mannen som trakasserar Gessle i jakt på Pierre Gaffel heter Jan-Olof Likström och spelas av Anders Selin. Jan-Olof Likström är löst baserad på Hallandspostens reporter Jan-Ove Wikström. Men man får inte gå till överdrift. Det är man ju inte normal. Du sålde väldigt... Likström har blivit så att säga vår tråd i filmen, vår röda tråd, för han återkommer ständigt i nya försök att få fatt i sin idol Pierre Gaffel, men han lyckas inte speciellt bra. När vi väl hade filmat det mesta, eller allt som vi skulle filma, så var det dags att klippa ihop filmen, och då bad jag Ola Ingvarsson om hjälp, som är nu till vardags professionell redigerare och filmare, men som även var en gammal elev på Sturegymnasiet. Och han tyckte det var kul, så vi började klippa i februari någon gång. Men här gjorde hon pinset. Vi ska minus eller plussa någonting. Stämmer inte här? I detta sena kvällsskede då vi påverkar av narkotika och andra droger. Det vet alls. Everybody needs to go there. Hello there, you fool there, come on. I said hello there, come on there. Everybody needs to go there. Sen så var det premiär den 7 mars 98 i Figarosalen i Halmstad. Vi hade haft en liten förhandsvisning några dagar innan. Men jag var ändå ganska nervös och pirrig. Inte för att det inte skulle funka, utan mest för att bandet skulle gå av eller att kameran skulle paja. Såna nojor hade jag. Samma kväll, och det var ju så dags då, så kom vi på att vi hade inga biljettvakter. Vi trodde att det ingick så att säga när man hyrde Figarosalen. Men det gjorde det inte riktigt, så att jag och Roger fick spontant springa ner i våra fina kläder och ställa oss och agera biljettvakter. Men det gjorde ju ingenting i och för sig, för då blev det väldigt personligt när vi släppte in den glada Halmstad-massan. Det var faktiskt fullsatt och det var så himla skoj. Det var så mycket folk och alla var där nästan. Nej, men det var väldigt trevligt var det. Wikström var där själv och han tänkte först att han skulle strypa mig efter filmen, och han gav mig en kram, vilket var en slags bekräftelse på att han inte tog så illa upp som jag hade haft mardrömmar om, utan han var istället smickrad, och det var ju väldigt tur det. Och efteråt så pratade jag med Göran Fritzson från Gyllene Tider som var där, och han var väldigt road. Everybody needs to go there. Hello there, you fool there, come on. I said hello there, come on there. Everybody needs to go there.